Det bästa jag syns är att möta folk från andra kontor och höra vad de håller på med och lära av dem. Med KDS är att vi samlas från hela koncernen och vi delar baserat på det våra erfarenheter är. Och det är olika från hela alla platserna folk är från. Jag tycker det är fantastiskt att folk kommer hit från hela landet, från olika delar av Knowit och så samlas här för att dela kunskap. Det finns ju så enormt mycket kompetens. Så nej, det är väldigt kul. Men jag tänker så här, för det första så är det otroligt häftigt att se, för det är medarbetardrivet. Det är våra medarbetare som tycker det är så viktigt och jobbar med det utöver det man gör på dagarna av egen vilja och av ett eget intresse. Och när man gör det så brukar det bli så himla bra. Väldigt kul, mycket som händer och ja, det är spännande. Morsom arbetsplats, eller avslappad arbetsplats. Otroligt mycket kompetens inom ett och samma bolag. Så det, och framförallt med värme.